Hej, jag heter Jan Olsson och jobbar på polisen på Nationellt IT-brottscentrum. Och av ordet förstår man vad jag jobbar med, nämligen IT-brott då. Digitaliseringen är någonting som man har två sidor av samma mynt kan man egentligen säga. Det vill säga, vi vill ha digitaliseringen. Vi anser att det är någonting som är bra för oss. Det underlättar våra liv. Det underlättar våra kontakter med nära och kära oavsett var i världen man befinner sig. Så det här är ju någonting underbart som vi eftersträvar, till och med kräver. Nackdelen är att vi inte riktigt klarar av den utvecklingstakten som finns. Vi hinner inte riktigt med att akklimatisera oss till digitaliseringen. Det vill säga hur vi ska använda de produkter som finns på nätet. Därför är det viktigt att vi också talar om vilka fällor finns det. Och hur ska man minska riskerna så mycket som möjligt. Och därför tänkte jag faktiskt tala om någonting som heter nätfiske eller phishing. Många kan tycka att det här är ju banalt, det här vet vi väl allting om, det här är ingenting som drabbar mig, det är absolut ingenting jag kan gå på. Men det kan jag lova att det kan ni alla göra, och därför ska man vara duktig på varningstecken när man talar eller när man får phishing-mail eller sms eller någonting annat. Den som står bakom det här, låt säga att vi kallar honom fiskaren eller den kriminella eller bedragaren, kalla honom vad ni vill, det är i alla fall en person ni inte vill umgås med, det kan jag lova er. Antingen, det finns två sätt, och antingen är det så att han vill genom att skicka ett mejl till er förmå er att lämna ut en uppgift ni inte borde lämna ut. Det är en enkel definition egentligen. Och den uppgiften, vad kan det vara? Det kan ju naturligtvis vara att han på ett eller annat sätt vill ha era kortuppgifter eller inloggningsuppgifter eller ja, egentligen all viktig data som finns som ni kan tänkas lämna ifrån er om ni blir lurade. Den andra varianten är att samma person i samma sorts mail kan man säga inte vill ha direkt information från er utan han vill att ni ska klicka på en länk eller en bifogad fil i det här mejlet. Och om ni gör det så laddar ni ner en skadlig kod till er dator utan att ni vet om det. Och den skadliga koden som är en litet programvara, ni märker alltså inte det här, absolut inte. Den i sin tur kan till exempel låsa filerna på er data så att ni inte kan använda datorn om ni inte betalar en lösensumma. Det vill säga ren utpressning. Men det kan också vara så att när ni klickar på den här länken i det här mejlet laddar ner en banktrojan som helt och hållet ruinerar er. Det finns många varianter på det här. Jag kommer komma in lite närmare vad som är gemensamt för phishing-mailen bland annat. Men för att beskriva utvecklingen av den här brottsligheten så är den här siffran ganska bra. Det ökar alltså flera 100% varje år phishingen. Och varför gör det? Det kan man ju då fråga sig oroligt. Jo, det är naturligtvis för att det inte kostar någonting att genomföra den här typen av utskick. Jag kan ju skicka ut till 100 000 svenskar ett phishing-mail och om bara en promille går på det här, det innebär att jag kommer bli oerhört förmögen. Så varför ska de sluta skicka ut de här mejlen? Det kan man ju fråga sig. Tittar man vidare, nu gick jag lite för fort fram kanske, där ska jag stanna. Hur många mejladresser som de har att välja på för att kunna nå oss, så är den siffran egentligen oändlig. Det här är en siffra som är 1,5-2 år gammal. Ni får lägga på nästan en nolla på den här. Det innebär att nästan alla våra mejladresser finns till salu där ute för kriminella användare att utnyttja. Det vill säga de kan ta 773 miljoner mejladresser och skicka ett phishing-mail. Vad de gör här det är att de plockar ut till exempel alla mejl som slutar på .se och sen gissar de att det går till svenskar, vilket är en ganska bra gissning. Och då använder de naturligtvis det svenska språket när de sen skickar phishing-mailet. Jag ska visa hur det ser ut också. För då ökar ju också chansen att den som erhåller det här mejlet också går på det här. Traditionellt ser ju phishingen ut så här, den enkla varianten. Det vill säga det är en avsändare som alla har ett förhållande till, eller mottagaren har ett förhållande till. Det är trovärdigt, det vill säga i det här fallet är det PostNord som har skickat det här. Det vet alla vilka det är. De flesta har ett förtroende för dem. Därför läser man också vidare. Det är naturligtvis inte PostNord som har skickat det här. Men det är ganska enkelt att kunna få ett mejl att se ut att det kommer därifrån. Sen så finns det alltid en fritext och där brukar det framgå att man antingen ska få pengar eller att man ska betala pengar eller någonting annat som fångar ens intresse. I det här fallet så handlar det om att
man ska få ett paket som inte de har lyckats skicka till dig för att det har varit ett adressfel. Och för att komma vidare, det här gäller alla phishing-mail, så ska man då klicka på en länk eller så ska man klicka på en bifogad fil. I det här fallet som ni ser så är det en länk man ska klicka på. Och det gör man ju om man får det här eftersom man ser det kommer från PostNord. Och jag vill nog ha det paket som är skickat till mig, det är alltid trevligt. Det första man ser är en förklaring. Och de här sidorna är ganska unika eftersom så här ser det också ut på de sidor som PostNord har. Vilket också styrker vilseledande möjligheten här. Och de säger vi har försökt skicka paket, det gick inte. Man vill ju då naturligt få det här paketet. Men för att få det här paketet så måste man betala fraktavgiften en gång till på 25 kronor. Och för att göra det så ska man fylla i sina kortuppgifter här. Det är den vanligaste formen av phishing, den enklaste. Och den kan vara nog så hemskt att någon får dina kortuppgifter och kan handla på nätet då du får betala för det varor som den kriminella handlar. Nog så illa, men det kan bli mycket, mycket värre. Det mejlet skickar man naturligtvis till en stor mängd med svenskar. Sen hoppas man att var hundrade eller var tusen det går på det här. Så har man fått in massor med kortuppgifter att handla för som kriminell. Den här sidan påvisar någonting annat. Den påvisar att man riktar in sig på en viss grupp människor för att öka chansen att de ska, eller risken för dem, chansen för en själv, att de ska gå på det här. I det här fallet så startar man ett Facebook-konto i ICAs namn. Vem som helst som tittar på det här ser att det här måste ju vara ICA, eller hur? Man har ju deras logga, man har allting som styrker att det är ICA. Det här får man tydligen göra för Facebook, vilket gör mig fundersam, men i en annan föreläsning. Vad som däremot man kan fråga sig när man ser det här är varför gör man det? Jo, man vill använda Messenger för att komma åt nya offer. Men vem ska man skicka mest till bara för att man har startat en sån här sida, så säger inte det mig vem jag ska skicka de här mässen till. Jo, man går in på ICAs riktiga sida och ser att 260 000 likar ICA. Och de är ju naturligtvis kunder hos ICA. Och det är de som ska bli mina offer, tänker man här. Så här har det sett ut i det här fallet. Nu förstår ni exakt varför man använder den här metodiken. Eftersom det mäss som man skickar iväg i det här fallet till en äldre dam ser verkligen ut att komma från ICA. Man ser på avataren där ni och jag kanske har vårt ansikte eller vår hund eller någonting. Där har man ICA-loggan. ICA-tävling, de har glömt prickarna förvisso högst upp. Den som erhåller det här är alltså redan ICA-kund. Det vet ju busarna. Och när de får det här så ser inte de det som speciellt konstigt. Sen har de lagt till ett par finesser här. Det vill säga, det är länge sedan du var med i en allmän tävling här. Du kan därför ha glömt det. Summan du har vunnit är 5 000 kronor i mat. Den är inte oskäl, den är inte konstig. Den är liten, den summan. Det ökar ju möjligheten att man då tror att det här faktiskt kommer från ICA. Och sen säger de någonting förnuligt här som är direkt inget bra, helt enkelt. Det är att för att de ska veta vem du är, så att inte ICA, det är inte ICA, skickar de här 5 000 kronorna i kuponger till dig att handla för, så att de vet att du inte är en bedragare, så ska du identifiera dig i det här fallet med BankID. Och då förstår ni ju fortsättningen på den här trista sagan. Det är ju nämligen att när offret lämnar ifrån sig uppgifterna så kommer ju också busen åt hennes pengar på hennes internetbank. Här byter bilderna av sig själv, säger jag. Men det är bara bra, för nu kommer vi in på smishing. Det vill säga, vad är smishing då? Ja, men det är exakt samma sak fast man använder sms. Det är amerikanerna som hittar på de här fina orden, phishing, smishing och phishing. Men det är sms-phishing, de vill fiska uppgifter fast med hjälp av mobiltelefonens funktioner, sms istället. I det här fallet så utger man sig vara ett företag som driver in obetalda fakturer. Och man har då, säger man i det här smset, en kund som påstår att du inte har betalt din faktura. Du som får det här blir naturligtvis nyfiken på vad det här är för faktura. Och för att du ska få se den så måste du använda ditt BankID. I det här fallet så ska man först då uppge sitt personnummer. För att man ska kunna logga in på sitt BankID och se den här fakturan. Det är bara det att busarna har ju redan påbörjat en inloggning med hjälp av ditt personnummer. Som i övrigt är en offentlig handling i Sverige, så det är inte svårt att få tag i. Så att de ligger ju före i kön. Det här har idag BankID försvårat. Men så här kan det se ut, det är det jag vill påvisa. Men då vet ju alla ni
och jag. Vad händer efter man har knappat in sin personnummer? Jo, då ska man ju uppge sin BankID-inloggning för att kunna använda sig av BankID och logga in. Det här är ju någonting som busarna då har fiskat upp. Så det är busarna som kommer in på internetbanken. Men ni som jag vet ju att vad har de där att göra? Man måste ju använda BankID en gång till om man ska flytta pengar från sin internetbank till ett konto man aldrig tidigare har använt sig utav. Då måste man ju använda BankID igen. Men då är de smarta, för de vet hur svenskar fungerar. När vi åker skidor i Alperna, då står vi i kö och väntar på vår tur i liften. Det gör inte tyskarna, de åker förbi. Men vi svenskar gör det. Och därför lägger de ut den här. Tekniskt fel, försök igen om 15 minuter. Vad gör vi svenskar då? Jo, vi försöker igen om 15 minuter. Och när vi gör det, då ger vi den signalen som behövs för busarna inne på internetbanken att flytta över pengarna från internetbanken och ut. Det här har varit en lång session om sms, men det påvisar bara att det är exakt samma sak. De vill förmå dig att göra saker du inte borde göra och lämna ut information du inte heller borde lämna ut. Vishingen är samma sak. Jag tar med den bara för att den är ganska aktuell just nu. Här använder man telefonen och en annan teknik som kallas spoofing. Det vill säga man får telefonsamtalet att se ut att det kommer från, låt säga, Nordea Bank. Så när man ringer den här personen och den personen tittar i displayen på sin telefon, så ser ju den personen att det är Nordea Bank som ringer. Och eftersom den här personen är kund hos Nordea, så redan medvetet psykologiskt så känner den till att det här, oavsett vad man säger när hon trycker på grön lur här som buse, så spelar det ingen roll, för mentalt är hon förberedd, eller han förberedd på att det här är banken som ringer. Och där har de ju kommit över tröskeln för att öka chansen att vilseledaren ska fungera. Banktrojaner tänkte jag komma in på väldigt, väldigt snabbt, bara för att påvisa att det är ytterligare en funktionalitet som de använder sig av. Samma typ av phishing-mail. En avsändare man känner igen, känner till, cdom.com, inget konstigt. Påstår att du har en faktura att betala. Det har ju inte du, så du är jätteirriterad. Bifogat finns en faktura.zip. Jag har mörkat den lite grann så det inte ska synas exakt vad det står där. Men det är en bifogad faktura. Grejen är att när du klickar på den här fakturan för att se vad den innehåller för en räkning egentligen, så laddar du ner en skadlig fil som i förlängningen ser till att man kan tömma din internetbanks konton. Phishing är fortfarande starten på det här, även om konsekvensbrottet efteråt är högteknologiskt och bland det mest avancerade vi ser globalt sett, så är phishing det här enkla i början som möjliggör att det här brottet kan ske. Och återigen, klicka inte på länkar och bifogade filer om ni inte är absolut 100% säkra på vem avsändaren är. Motring i sådana fall och fråga, är det verkligen ni som har skickat det här till mig? Mycket enkelt. Det här är någonting som även producerar annan typ av brottslighet. I det här fallet så är det Postnord återigen. Jag är lite elak mot Postnord. Men de används ofta eftersom de är kända av alla svenskar och de flesta känner stor trygghet till dem. Därför används de som avsändare, även fast ni som jag vet ju att det här är ju inte från Postnord. I det här fallet har jag fått ett paket. Hämta ut det, annars kostar det några tior per dag det ligger kvar på utlämningsstället. Du klickar på länken, vilket du inte ska göra, det har vi precis gått igenom. Men du gör det kanske ändå för att se vilket utlämningsställe ska hämta det här paketet på. Vad som sker då är att återigen ladda ner en skadlig programvara som låser dina filer. Och för att få dem upplåsta så måste du betala en lösensumma till de som står bakom det här. Och betalar du så skickar de sannolikt också en nyckel som gör att du kan låsa upp. Nyckeln är ytterligare en programvara, en funktionalitet bara. Det är själva konceptet. De låser det och du ska betala för att de ska låsa upp dina filer. Och dina filer kan vara oerhört viktiga. Det kan ju vara foton på dina barn eller vad som helst. Nu för tiden används ransomware, som det också heter, eller utpressning. Det används ju ännu större omfattning, men nu fokuserar man inte lika mycket på dig och mig. För vi har för lite pengar, kan man tycka då, tycker de här brottslingarna som står bakom det här. De fokuserar på företag som har god omsättning, mycket pengar och ett extremt stort behov av sina filer. Som Garmin till exempel. Hundratusentals kunder som har betalt jättemycket för sina klockor eller för sina instrument i båtar och flygplan och så vidare. De kommer ju betala och då sätter man lösensumman till, i det här fallet, 100 miljoner kronor.
som också betalas. Då inser man att de här organisationerna, det är inga småpojkar som står bakom det här. Det är inte enskilda förbrytare i grannbyn hemma. Utan det här är ju organiserad brottslighet på absolut högsta nivå. Och man ser också konsekvenserna när de angriper med den här typen av krypteringsprogramvaror och låser filer i stora företag. Ni känner alla till Coop-händelsen. Det vill säga, när de utför de här brotten så kan de strypa livsmedelsförsörjningen till ett helt land i värsta fall. Så det här är ingenting att leka med. Ökningen är också 300%. Flera rapporter säger samma sak. Summorna som svenska företag har betalat för att få tillbaka sina filer är upp till 290 miljoner kronor för ett företag. De som står bakom det här, det säger sig självt, oerhört stora organiserade brottsliga sammanslutningar, inte sällan statsstödda från länder som inte samarbetar med västerländska länder. Det vill säga, vi kan inte få ut information om vilka som står bakom det här. Och ibland vet vi vilka som står bakom det här, men de blir inte utlämnade till Sverige eller USA eller något annat land för att sitta i fängelse där. Absolut inte. Den egna staten är ju med i det här, vilket gör möjligheten att utreda det här är ju inte så där jätteenkel. Det finns ett, men det är mycket, mycket svårt. Då kan man ju fråga sig, vem är tillräckligt dum då för att gå på det här? Och egentligen ska jag avsluta där med att säga, det är jätteenkel fråga att svara på. Jag har föreläst om det här i 15 år kanske på samtliga kontinenter utom Asien och Afrika. Jag kan inte gå på det här för jag är bäst i världen på att skydda mig mot det här. Jag vet ju allting om det här, eller hur? Jag har själv gått på det 2 gånger. Det säger mig att antagligen är jag ovanligt dum, eller så är det så att alla människor kan gå på det här, att klicka på de här länkarna, klicka på de här bifogade filerna. Om man får dem vid fel tillfälle, man kanske är stressad, man ska kliva på ett plan, eller man är disträ och bara klickar för att man är irriterad och komma vidare. Men om man nu klickar, då kan det ju vara så, jag hade tur, om man klickar så kan det vara så att den egna ekonomin blir förstörd för all framtid, mer eller mindre. Och det kan också vara att du har ett företag, ditt företags mobiltelefon och råkar klicka på den när du får ett sms. Och i sin tur drabbar ditt klickande då företaget på ett sätt som är inte ens överskådligt. Det kan till och med innebära att företaget måste lägga ner sin verksamhet. Och det enda vi behöver göra är att vara säkra på vem har skickat det här smset. Vem har skickat det här mejlet? Vem är det som ringer bara för att han säger att han är från polisen? Eller bara, och dessutom står polisens telefonnummer i displayen. Det innebär inte att det är så. Här måste vi tyvärr vara lite misstänksamma. Men det är oerhört enkelt. Är vi lite misstänksamma och ifrågasätter vem det är som hör av sig, vem de påstår sig vara, då kan vi också minimera risken att bli utsatta för de här brotten. Där någonstans tänker jag att jag är klar. Även om jag gillar min egen röst väldigt mycket så måste jag nog sluta där. Tack så jättemycket, Jan. Jag hade ju tänkt fråga dig lite om så här, vad är det som gör att det här liksom funkar? Men nu när jag har hört dig prata så känner jag mer vad är det som gör att det inte är ännu fler som faller för det? Liksom? Eller vad är det som bromsar den här typen av attacker? Alltså det är ju alltså ökningen av de som blir utsatta för, vi kan börja där, den är ju mycket, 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 mycket större än vad polisens rapporter kan redovisa, än någon kan redovisa. Statistiska centralbyrån påstår att 2019, eller om det var 2019 tror jag, så fick 3,2 miljoner svenskar ett phishing-mail. Det innebär ju att var tredje svensk har blivit utsatt för brott, för det är ett försök till bedrägeri eller utpressning, eller vad nu mejlet var syftat på. Ja. Och jag vill påstå att 3,2 miljoner är alldeles för lite, för det är det som har gått igenom ens brandvägg eller spamfilter. Skulle man titta på allt vi drabbas av. Polismyndigheten har ungefär 2 miljarder intrångsförsök per dygn. Mot polismyndigheten liksom? Ja, man skannar portar, man gör allt möjligt. Ja. Visst, inget superallvarligt. Men så frekvent är busarna att försöka att komma åt våra pengar, viktiga handlingar, inloggningsuppgifter. Mm. Allt vi äger och har egentligen. Men och då, om man liksom tror att man har blivit utsatt för något sånt här och man har gått på det, som då tydligen, det kan ju hända alla, vad gör man? Ja, det beror ju helt och hållet på det, vilken typ man har råkat ut för. Men låt säga att du har fått ett mejl,
det är från Skatteverket, nu kommer skatteåterbäringen. Just de här dagarna ska skatteåterbäringen komma. De säger att du ska få tillbaka 6322 kronor. Summan är ju rimlig, den är inte alls konstig. Och så ska man uppge helt plötsligt, man ska klicka sig vidare, så kommer man till en sida där som ser ut att vara Skatteverket. Det är deras varumärke, allting stämmer. Och du ska uppge dina kortuppgifter för att få tillbaka dina pengar, skatteåterbetalningen. Då, och så kanske man fyller i dem och skickar, och sen tänker man så här, men vänta, det där var ju inget smart. Det där kanske var fel. Det första man ska göra är inte ringa polisen då, utan då ska man ringa till sin bank och förklara vad man har gjort så de kan spärra möjligheten att pengarna ska försvinna. Mm. Man spärrar kanske kortet och får ett nytt kort eller någonting annat. Så ring banken, förhindra att pengarna försvinner. Mm. Det är det viktigaste i det här skedet. Därefter ska du göra en polisanmälan. Okej, okay. Så egentligen om det då är någon annan än banken, så ringer man till dem som är, vad ska man säga, berörda från ens eget håll för just det som man har blivit utsatt för. Eller ja, men lite grann tänka så. Ja, så kan man tänka. Och sen så vill jag ändå slå ett slag för. Men om jag nu har klickat på någon länk och sen laddas det ner skadlig kod. Tyvärr så är det ju så att det sällan du fattar en misstanke om att det har skett. Mm. Utan du märker bara när det har skett. Det vill säga, du kan inte använda datorn längre eller någonting. Så vad jag rekommenderar här är att man ständigt uppdaterar sina program, sin mjukvara hela tiden. Man ser till att man har ett antivirusprogram som också är uppdaterat, och man ser till att göra genomsökningar hela tiden. För då är ju chansen stor för en att den ska hitta den här skadliga programvaran som kanske ligger i datorn och rensa bort den innan den hinner angripa systemet i sig och stjäla dina pengar. Jag tror jag hinner med en fråga till, och det var faktiskt en som kom in under sändningen nu. Och den lyder ungefär, är det inte dags att liksom branschen och myndigheter och så där går in och sätter, eller ställer krav på systemen vi använder för att det här ska kunna liksom bromsas? Jag målar upp med bred pensel nu ett scenario här. BankID kommer själva prata, men vi har samarbetat med BankID sedan dag ett. Vi har ett suveränt samarbete. De har försvårat väldigt mycket av det jag har pratat om. Som de kanske kan försvåra ännu mer, det säger jag ingenting om. Men att vi samarbetar och att de gör allting de kan för att minska brottsligheten, det är uppenbart, för att det skadar ju bara deras varumärke om de inte gör det. Mm. De och vi har ju allt att vinna på att bedragarna inte lyckas. Just det. Så är det. Och man ska, till syvende och sist ska man ha klar för sig att det är ju du och jag som kräver den här utvecklingen. Vi vill inte stå på fredagarna med våra räkningar i kö utanför ett bankkontor som knappt är öppet. Nej, vi vill gå ut på nätet och göra räkningar jättesmidigt med en kopp kaffe i handen. Mm. Det kräver vi, det vill vi ha, det förväntar vi oss. Och då svarar ju marknaden med ge oss det. Mm. Men det ställer ju krav på oss som användare. Vi har ett egenansvar där också. Mm. Även om det ibland är svårt att förstå exakt hur man ska bete sig för att man inte ska vara medverka till att brottet begås. Men vad det handlar om, det är det att man ska tänka efter före, kan man säga. Man ska tänka säkert, om jag får uttrycka det så. Toppen att sluta på det, tänker jag. Tack så jättemycket, Jan.